En liten slurk behöver man. Hur går det, Kenny? Inte alls. Hur gör man egentligen för att hitta rätt fisk? Det är otroligt svårt. De där stora exemplaren. Men jag tror jag har knäckt det. Min kompis Kenny är en vänlig person. Och han har gett mig den här. Allt kommer bli bra. Släpper vi tillbaka den här rackan då. Oh! Oh! Ja, den ser blank ut. Ja. Oj, oj, oj. Ja, den är en vacker fisk. Kom igen nu. Nej, men den är 70 fiskare nog, va? Ja, nu borde jag kunna ha den. Fin. Och den släpper kroken. Släpper kroken, va? Ja. Jo, så här går det till när man får fisk. Eftersom jag inte får någon fisk så får vi se vad den här killen har gjort. Hej! Hej, förlåt! Ja, be om ursäkt. Nej, men det här var en fin fisk. Mycket. Det var mycket roligt att få. Vild, blank. Nicka hade just fått en mycket stor fin fisk. Och här kommer jag. Och så får jag ännu större än vad han fick. Ja, det är du. Ja, det här är